Sonny, välkommen tillbaka. Som ni ser så sitter vi i bilen. Det är mycket tid vi spenderar här i bilen. Vi är på väg ner till Estocolmo för att vi ska på gala! Woohoo! Eller vi ska på gala, idrottsgalan. Men vi ska först ta och träna lite grann, tänkte vi. Två flugor i en smäll. Så vi drar ner till Sumpan först. Gud vad jobbigt att hålla i den här. Jag är till och med ovan att hålla i den här. Det är jättejobbigt i axeln. Oj, han kommer någon kompisar. Det är skitlångsamt. Nej, men vi ska ner och träna i Sumpan med B-rudarna. Det ska bli jättekul. Vi tänker att ni får följa med på då lite gala fix. Lite när vi är där, förhoppningsvis att vi kanske kan ta hem någonting. Who knows? Vi är nominerad i två kategorier. Det är Gäringpriset och årets lag. Mm. Och ja, nej, men det blir kul. Det blir nog kul. Det tror blir vi. Speciellt. Lite kul att få göra någonting. Någonting annat i dessa tider. Ja, och vi kommer få göra vårt första covid-test. Det blir spännande. Jag är nervös att jag ska typ pulka eller... Det kommer vi garanterat göra. Vi får se om vi får filma det. Ja. Kanske inte är så fräscht. Åh gud, jag fick rysa. Ja, nej jag vet. Men också, ni kan ju tänka er, tänk om vi testas positivt. Alltså vi har ju inga symptom, ingenting, vi känner oss helt friska, men man vet ju inte med, den här, med det här viruset. Så att så här, det vore ju väldigt tråkigt om man har fixat sig. Och sen bara, you gotta go. Ja, vi får se. Men vi tänker att ni får följa med under idag och så kanske delar av morgondagen, vi får se. På dig också. Och sen bara, men gud, titta den! Nu är jag helt på att bajsa på mig. Säg hej till alla våra följare. Vi har så himla många följare. Oj, hej allihopa. Nu är vi Sumpan. I'm now a mother. Ja, nu är du morsa. Men gud, ni ser likadana ut. Nej men, vad i helsike. Fira, vad håller de på med? Ja, oh god. Och morsan, hon glömde telefonen. Sen väntar vi på. Men nu har vi tränat klart i alla fall. Nu ska vi... till hotellet. Och fixa till allt det här. Nej, jag skojar. Ni är jättefina. Inte bara allt. It's time for Fisen att vlogga lite. Välkommen in i gamet. Tack så mycket allihopa, tack så mycket. Vi står i ett parkeringshus. Trevligt. Det är lite musik, lite mysigt. Vi insåg att här kan vi stå ett tag. Nej, vi står faktiskt vänta på Johanna. Vi väntar på Johanna bara. Vi har faktiskt bättre så. Ja, det har vi. Så nu ska vi... Det viktigaste nu. Var det du eller jag som vloggar nu? Vi ska in på hotellet. Och sen har jag bestämt, för vi är på Scandic. Och jag tror typ jag har nämnt det här i vloggen förut. Att räka, eller räk, vad heter det? Skagenröran på Scandic. Den vill man inte... Alltså just det, jag sa det. Ja, men vi var ju konstiga. Jajamän, det blir en liten aptitretare innan gamet liksom. Men vi kan inte hålla oss till 7, klockan är liksom... Nej, så vi måste ha lite mat. Så det blir det. Och ciao. En god kaffe. Ja. Alltså första man får veta nu då, när man stiger på här. Är ju självfallet är att restaurangen är helt stängd. Så det är kan... sämsta beskedet. Så vi kan liksom inte ens beställa upp varken liksom kaffe eller skagenröran. Eller... Men jag känner typ att jag ska hoppa in i duschen, hoppa ur, springa och köpa god kaffe. Är det så? Ja. Och jag vet inte om jag ska duscha. Alltså kroppen obviously, men jag vet inte. Alltså jag vet inte om jag orkar duscha håret. Sin klänning. Oh, nej. Nej men gud. Ja, så ska vi dansa ikväll? Nej. Så
Sara, du måste visa. Alltså jag är ju helt extat. Fia springer omkring här va? Så här, ja, det är ett band som heter Jung som kommer att spela på Idrottsgalan. Och när jag fick veta det så blev jag helt till mig. För jag bara, där är det sjukaste för det här. Typ de som jag ser först under den här pandemin, så vill jag gå och se dem live. Det är liksom, det vill jag göra. Och så händer det nu ska vi se dem live. Och så glasade jag ut en story i morse om att vi var på väg och att vi peppade med Jung i bilen. Framförallt, alltså jag tycker också att de är skitbra, men Fia är ju ett fan. Så de la ut och nu hade de delat och Fia bara, oh my god, de har delat. Nej, vänta, alltså de har delat här. Det blir ingen fokus. Där, på sin Insta-story. Mm. Min bil! Saras, det är din Saras story, det är din, men det är min det är bil. Bil. Ja. Och skriva mäktigt. Ja. Alltså, det är mäktigt hörni. Mäktigt! Det blir kul. Vill så bara, här ska inte håret se ut. Vill du bara flika in och liksom säga det? Att, ja. Nu, jag blev lite till pepp nu, bara lite till. Jävligt kul, jävligt kul. De tycker jag är gullig för att jag blev lite starstruck. Okej. Okay. Så där börjar vi tala om. It's go time. Hörni, ni. Var det någon som hade något på läpparna eller? Alltså jag har läppsil också. Mm. Och en läpppenna. Hej. Nu har vi tagit covid-test. Det var okej. Okay. Det var inte okej. Okay. Det var, jag gör det gärna inte igen. Så att jag kände att det var så räckligt, så tycker jag ju dock att den var okej. Alltså, ja, nej men jag hade förväntat mig värre grejer. Men så här är det att jag gör det inte igen om jag inte måste. Men jag kommer ju behöva göra det igen någon gång i livet. För många gånger förmodligen. Nu ska vi bara invänta svaret och se om vi får gå röda mattan. Vi får se. Du, här var det mörkt. Här var det mörkt. Johanna glittrar som den stjärna hon är. Vi har nyss gått röda mattan här. Tagit lite bilder. Varit med på en liten intervju. Det är alltså 15 gäster här. Har vi fått höra. Så vi är ju en tredjedel av. Är vi en tredjedel av alla gäster? Alltså? Det verkar så. Nej, gud. Ja, det känns ju otroligt. Vad väntar vi på nu? Ska Anna göra en intervju? Anna ska göra en intervju i Sveriges Radio. Oj, har du hört? Okej, hur känner du? Hur känns det så här inför galan? Är du hungrig? Mm, jättehungrig. Det där minimålet på Max, det gjorde dock sitt. Det var bra. Pommesen var så goda. Ja. Oh my god. Kolla, ser dem för fan. Ja, jag tog en äppeljuice. Ja, det var ett mindre bra val. Ja, jag tror typ det. Kanske. Men jag vet inte, eller gillar man äppeljuice? Ja. Vi har fått i oss lite bubbel, för här serveras det inga alkohol. För det är ju så nu. Mm. Är det inte att man inte får servera efter 20? Ja, eller vad det är? Exakt. Ja. Jag hörde att ni klagade på att det inte var sån alkohol. Nej. Britt. Nej men gud. Men gud, det här är minst testet. Ja, alltså, absolut. Alkoholfritt. Då klagar gumman lite, hon hade gärna velat. Förlåt. Vi har ett litet internskämt här om att, tack, att Fia har tjatat om alkohol, liksom vanligt bubbel. Hon dricker ju knappt alkohol. Men det här blir ju väldigt kul. Alltså, det här är det sjukaste. Det här kommer bli så jävla roligt. För Fia är ju starstruck över Jung. Och som sagt, vi sitter ju liksom. Så himla kul! Det var ju ett. Okej, jättenördigt. Men våran Annis är uppe här i studion. Så vi måste. Vi kollar lite vad fin hon är. Kolla oss. Våran skip. Hon är där uppe.
Nej, det går inte. Nej, man ser det. Jo, där. Där uppe är Anis. Jag ska bara ta och kolla på vad som står här borta. Nej men, vad fasen har vi här? Det var klart sen tidigare. Nej men gud, vad står det där då? Ja. Och så ser man Johanna där bak. Ja, jag försöker. Nej, det kommer inte gå. Alltså vänta, vi vann årets lag. Alltså jag dör, och gud, där ser jag mig själv. Hej! Så himla kul! Ska du hålla i galan eller? Hallå! Vi har svidat om till det bästa som finns. Titta vad som ligger här då. Titta vad som ligger här då. Vilka jävla nördar. Alltså vad är det? Nej men snälla, så här kan vi inte hålla på. Hörrni, det blir en reprise av någonting riktigt och gott. En liten maxi. Det blir ju nattmat. Det blir det helt enkelt. Det blir lite nattmat. Vi ska ändå upp och träna imorgon så... Lika bra att fylla på kistan. Alltså jag får inte på skor. Så nu ska vi gå till Max och sen ska vi ta och lägga oss. Det var en helt fantastisk kväll. Jag vet inte. Vi kanske säger hejdå sen när hon där är inte är så upptagen. Så vi känner. Oj, jävlar. Jävlar. Det var någon sötpotatis. Ja. Så! Nej, några här då. Ja. Några cykelbara. Har du hungrig eller? Ja, alltså. Men alltså, ursäkta mig. Oj, där kommer det normalt. Det där blir inte bra. Alltså, men alltså, det där är det största gången. Hallå! Välkommen till en ny dag. På sumpan. I sumpan. Vi har precis tränat lite. Och ska käka lite lunch. Och snacka lite, för det är vi bra på. Here's the gang! Nu ska vi åka hem. Nu ska vi åka hem. Förlåt, det är så mycket som händer nu. Det var träningar, vi har varit så effektiva, och det är mail, och det är samtal, och det är meddelanden, och det är bara... Det bara går i ett, allting. Det för mig. Ja, det blir mycket. Allting går i ett. Allting går i ett. Men nu får vi hem och lägga oss på soffan. Och då kan vi tillsammans med allihopa nu säga tack för denna vlogg. Kul att ni fick vara med. Kul att ni fick se oss i det här. Gud vad bra. Vi vann ett pris hörni. Vill alla säga hejdå! Hejdå! Vi vann. Vi syns när vi syns. Puss och kram.